الآن بمكتب محامية سويدية من أصول عربية، حنلتقي معه ونتعرف أكثر على مهنة المحاماة والقضاء إجمالاً بالسويد. ربا عزام محامية فلسطينية ناطرتنا بالمكتب، خلونا نتعرف عليها. Hej, jag är Tahani från Alkompis. Ja, hej, välkommen. Hej. Hej, välkommen. Tack. Hej. Hej Ruba, kan du berätta om ditt yrke som advokat i Sverige? Man kan väl säga kortfattat så att en advokat ska se till att när man hörs av polisen att det går rätt till, och också när man sen kommer till domstolen att man får en rättvis prövning helt enkelt. Så kortfattat är det vi gör. Vad ska man studera för att bli advokat i Sverige? Man måste ju läsa på grundskolan och det är ju 9 år. Och sen läser man på gymnasiet, 3-årig utbildning. Och det krävs ju höga betyg, så man måste göra bra ifrån sig i skolan. Och sen så läser man 4,5 år på juristprogrammet. Vilka personliga egenskaper krävs det för att bli en duktig advokat? Jag tycker att man måste vara engagerad. Jätteviktigt att brinna för det man gör. Man måste vara medmänsklig. Känna med personer som kommer till oss. Vi träffar människor som kommer från krig eller som är i svåra situationer i livet. Vem som helst kan öppna en lagbok och lära sig. Men om du får en känsla för människan så jobbar du hårt. Så det tycker jag är jätteviktigt. Hur utförs en rättegång i Sverige och vilka sätter med i rättegången? Det är lite olika. Om man är misstänkt för brott eller har varit utsatt för brott, då sker ju rättegången på ett visst sätt. Och om det är 2 personer som tvistar, alltså bråkar om någonting, det kan vara ett barn, en skilsmässa, då går det till på ett annat sätt. Men generellt sett så sitter det ju domare, i tingsrätten då, en juristdomare som har läst juridik. Och så sitter det nämndemän som är med och dömer. Och är det ett brottmål där man är misstänkt så sitter det en åklagare som vill att man döms för något. Och så sitter också den personen som kanske har varit utsatt för brott som heter målsäganden. Och på andra sidan då sitter ju den person som är misstänkt för brottet tillsammans med sin advokat, sin försvarare. Och så kommer det ju vittnen och berättar vad de har sett och hört. Så det är i vanliga fall de personer som rör sig i rättssalen, om man ska kortfatta det. Varför valde du advokatyrket? Det är en bra fråga. Jag kom själv hit som flykting när jag var 5 år gammal. Så att jag tror att mitt intresse väcktes då när vi flydde hit och bodde i flyktingförläggningar. Och så att redan när jag var 8 år gammal då bestämde jag mig att jag skulle bli advokat för att hjälpa andra människor. Och det har hållit i sig. Så blev det till slut. Så att jag skulle säga att det är det som gjorde att jag brinner för mänskliga rättigheter och hjälpa människor helt enkelt. Daniel, idag har jag fått intervju en advokat. Advokat? Oj, vad intressant. Vad fick du lära dig om yrket? En advokat är en person som ser till att det går rätt under ett förhör med polisen. Mitt akte? Mitt akte, jag är säker. Helt ärligt. Okej. Ja, det kan vara bra att ha någon som försvarar den oskyldige. Mishan Hek, advokaten ser till att man får en rättvis prövning i domstolen. Prövning i domstolen. Prövning. Är utbildningen kort? Nej, utbildningen är lång. Det tar sen tid att bli advokat.
advokat. Antar att det är värt besväret. Värt besväret? Vad menar du? يعني هي الشغلة بتستاهل. هي الشغلة بتستاهل. صح, بتستاهل. Nu förstår jag. Vilka egenskaper tycker du har en bra advokat? Som advokat måste man vara medmänsklig och ha en känsla för människans förståelse invikt henne. كيف انت تقول medmänsklig بالعربي؟ يعني إنسانية وبتقدم أعمال خيرية. المخارية غير يعني غير. Nej, إنسانية أو بتقدم أعمال خيرية. صعب كتير صعب. صعب كتير. أوكي يلا. Prata svenska!